som smörjmedel kan man använda för fett. The reason that thing behind me is moving is because it's sunny outside and I have my window open, so that's why it's a bit windy outside, but it's summer, so it's really hot. But I wanted to make this video a bit of a night vibe, like for your relaxation, for your sleeping purposes. Upp så många ämnen du kan ur metanserien. Metan, etan, propan, butan, pentan, hexan, heptan, oktan, nonan, dekan. Räkna upp så många ämnen du kan ur etenserien. Eten, propen, buten, penten, hexen, hepten, okten. Nonen, deken. Nämn två saker man kan veta genom att studera ett ämnes strukturformel. Svaret är vilka atomer som ingår och hur de binds till varandra. Vad menas med mättade kolväten? Kolväten som endast har en enkel bindning mellan kolatomerna. Rita strukturformer för ett vin. C, streck, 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 C, C. Pildit, H. Och streck på det andra sätt, H. Det är retin. Vad brukar retin också kallas och vad kan det användas till? Den kallas acetylen och används vid svetsning och skärbränning. Ange två namn på den råvara man kan använda vid ett raffinaderi och vad råvaran består av. Petroleum och råolja. En blandning av olika kolväten. På raffinaderierna utför man så kallad fraktionerad destillation. Beskriv kortfattat hur detta går till. Destillationsmetod som kan användas för att separera en blandning
sen har bildats. Paret är att de har bildats av förmultande växter och djur som bäddat in i jord och stenlager och under en lång tid utsatts för mycket högt tryck. Högt tryck. Vad kommer man fram till och man jämför? Celsius. Frågan var varför är det lämpligt att använda etanol i termometrar förutom beruk? Nämn så mycket du kommer ihåg av varningstexten på flaskor som innehåller teknisk beruk. De är brandfarliga, mycket giftiga och inte miljövänliga och smakar inte alls gott. C2H6 som stamkolväte. I glykolmolekylen har två av vätatomerna bytts ut mot OH-grupper. Skriv den kemiska formen. Kemiska formen är C2H4 och sen i parentes OH2. Den strukturformen är
exempel där glykol används som tillsats i kylvätska i bilar för att förhindra isbildning på flygplan. Nämn en egenskap hos glycerol. Färglös, tjockflytande vätska med söt smak. Sensitive, explosive, that needs to be handled carefully. Det sägs också att det kan användas till att vidga blodkärlen i hjärtat och kroppen. Det är läkemedel. Detta avlastar hjärtat och underlättar dess arbete samt förbättrar syresättningen av hjärtmuskeln. Nitroglycerinpreparat finns i två former. Ett långverkande preparat och ett kortverkande. Det långverkande preparatet används för att förebygga kärlkramp och det kortverkande används som en akut behandling av kärlkrampsanfall. Så här använder du nitroglycerin. Snabbverkande. Nitroglycerin tas vid behov. Antingen vid ett kärlkrampsanfall eller strax innan en fysisk ansträngning som du tror kan provocera fram kärlkramp. Tabletten eller sprayen placeras under tungan. Läkemedlet tar snabbt upp av kroppen och har effekt inom någon minut. Vid användning av läkemedlet kan blodtrycket sjunka, vilket kan leda till yrsel och ostadighet. Därför ska du helst sitta eller ligga när du tar läkemedlet, framförallt i början av behandlingen. Vid utebliven effekt, det vill säga om kärlkrampen håller i sig trots att du tagit nitroglycerin, kan du ta ytterligare doser efter några minuter. Har inte smärtan släppt eller efter 3 doser eller 15-20 minuter bör du söka.
dos nästa dag. Ta alltid din vanliga dos nästa dag. Annars kan du få biverkningar. Och det vill du inte ha. Inte biverkningar. Det vill du inte ha. Inte alls. Men om du får biverkningar. Då kan det vara yrsel. Yrsel eller ostadighet. Den vanligaste biverkningen är huvudvärk. Den kan vara besvärlig, men den är ofarlig och brukar försvinna helt efter en tids behandling. Läkemedlet får inte tas tillsammans med vissa potenshöjande läkemedel. Rådgör med din läkare. Förvaring, hållbarhet. Nitroglycerin är ett flyktigt ämne som lätt avdunstar. Det befaras torrt och mörkt i rumstemperatur. Tänk på att regelbundet kontrollera utgångsdatumet på förpackningen. Okay, everyone. This was my studying video. This last part was not really studying. Or it wasn't included in my studying, but I decided to read it anyway to get the bit a bit longer, and it was interesting to read about. I'll see you all in the next video. Please give me suggestions in Snapchat or the comments, and I'll be streaming sometime soon again, I promise. I think it'll be in like a week or so. See, I don't really have a schedule, as you can see, but I'm sorry for not uploading.